Nu står vi här med Z800 i Kawasakis monter. Vilka fler nyheter har ni? Ja, förutom Z800 då, så finns det två varianter. Det finns ju en E-variant som ska klara den nya körkortsklassen med max 35 kW. Och sen full-effektsvarianten. Sen har vi även en Ninja 300 som då är främst ämnad för stadskörning. Men den har ju mycket tekniska features och slidkoppling, liten ABS. Här stammar från CTX-10s ABS-system, så att den ska ni titta lite närmare på. Och sen har vi då även en Enduro på våran KX250F. Som det ska vara lite som ett kinderägg 2-1. Man ska kunna köra enduro mer än lagligt och även kunna köra på en crossbana. Vilket man normalt inte gör med en enduro-cykel. Så det är väl så att säga huvudnyheterna. Sen har vi en liten udda fågel i programmet som heter CTX6 på 636 kubik. Så det är väl de modellerna som vi vill highlighta lite på mässan. Sen har vi då storsäljaren Sveriges mest sålda gatcykel, ER6N. Den har väl legat i topp sedan den introducerades 2006. Sen finns det ju en massa andra modeller, men om man ska highlighta några så är det de modellerna. Vilken av era modeller tror du kommer sälja mest i år? Jag tror att ER6 kommer ligga i toppen igen. Och sen hoppas vi och tror mycket på den nya Z800. För det är ett segment som tidigare var stort ute i södra Europa. Med nakna cyklar eller så kallade streetfighters. Och sen så har vi haft den här enduro, eller vad kallar det för, äventyrssegmentet. Men det har ju nu ökat kraftigt i Sverige. Så nu är det nakna cyklar och äventyrscyklar som ökar. Vilken modell är din personliga favorit? Ja, eftersom jag gillar gatcykel, road racing, så är det nog den nya CTX6. Som har då slidkoppling, traction control och hela den biten. Så att den udda fågeln blir min favorit.